Välkomna till Efterlyst. Kvällens program kommer uteslutande att handla om ett mycket märkligt försvinnande. Den här mannen som lystrar till namnet Markoolio eller Hörrupajas skulle gå ut och plocka svamp en helt vanlig fredagsförmiddag. Sedan dess är han spårlöst försvunnen. Vad har egentligen hänt? Ligger ett brott bakom? Vilken svampsort skulle han plocka och varför plockade han svamp? Har du information eller kanske har du iakttagelser som kan vara av intresse, tveka då inte att ringa till oss på Efterlyst. Vid försvinnandet verkade mannen något förvirrad och var för ovanlighetens skull klädd i kläder. Vi ska nu titta på en rekonstruktion om vad som egentligen hände innan Markoolio plötsligt och spårlöst försvann. Sitta naken. Jo då, för det är jag som är näcken i bäcken. Och här är jag som bestämmer. Jag går i cirklar i djupa träsk. Medan järven jagar med tjocka fläsk. Min mage är tom, jag är stel av kyla. Och lokatar ryta av varje nila. Irrar mot öst, väst, syd och nord. Mage kurrar så jag äter jord. Jag hostar, fräser, spyr och spottar. Jag råkade äta älgens kottar. Känner mig svag, känner mig klen. Ropar på hjälp i stjärnas sken. Så räven lovar att visa mig ut. Äntligen här tar mitt elände slut. Men jag hör inte hem, han vet inte var han är.